Oj, vad du snabb. Wow. Idag är det 7 juni. Vi har ledig onsdag. Både jag och Jussi är föräldralediga varje onsdag. Så skönt, veckorna går bara. Och vad som är så jäkla sjukt. Hoppas ni hör nu när jag har cykeln. Ska du cykla? Så våra veckor går ju verkligen hur snabbt som helst. Och det vi gjorde vi för att eftersom Jussi spelar fotboll så liksom försvinner helgerna. En dag varje helg och varje kväll typ. Vad? Ska vi gå åt andra hållet? Nej, så då bestämde vi att Jussi skulle fortsätta fotboll och vi skulle gå ner i tid på jobbet, för vi har ju ändå föräldradagar att ta ut. Och nu har jag liksom, vad kan det vara? 3 veckor max tror jag kvar till semester. Och Jussi är ju lärare, så han har ju väl sommarlov hela sommaren. Och då efter semestern så ska vi bara jobba alltså 3 dagar i veckan. Och vara föräldralediga ihop. Det har vi liksom aldrig varit innan. Och så tänkte vi att vi måste passa på, för nu börjar Lycka skolan efter sommaren. Och sen börjar Minaya, så det är liksom, ni vet, det är ju massa regler med det där. Men då kan liksom både jag och Jussi vara hemma samtidigt och ta en dag med olika barn. Så vi ska passa på helt enkelt. Kanske inte den mest optimala tiden. Wow, ekonomiskt hur det ser ut in the world, men det är liksom sista året som vi har chansen att vara hemma ihop. Och det vill vi. Och så den här tiden som är nu, jag njuter så jävla mycket. Jag får typ på ett sätt får jag verkligen stress över att nu vill jag bara att tiden ska gå långsamt, för det är så underbart. Allt börjar komma. Sirenen håller på att blomma över nu, tyvärr. Den är ju så fin annars. Här håller på. Det blir lite allt möjligt. Sockerärt och sallad, jordgubbar. Solrosor, dahlior. Vad fan är det, har jag med sagt? Luktärt. Rabarber. Lite allt möjligt. Jag blev så glad när jag såg att den här fanns när vi flyttade in. För alltså, tänk hur många år det tar att få en sån här så stor om man köper en sån här liten. Jag bara älskar att vara här nu. Och kolla vad, det känns som det har blivit ännu mer. Jalle, jag kommer. Som att det har blivit ännu mer så här, vad säger man, tjockt här. Sen vi flyttar in. Det är nästan inte alls någon insyn. Idag skulle vi egentligen åka till Skåne, så vi är lediga idag. Vi skulle på studentfirande, men mammas pappa som skulle hänga med, deras katt blev akut sjuk, så nu fick vi hoppa över det. Men då blev det istället en ledig dag för oss, hela familjen. Så vi ska passa på att åka till Skara Sommarland faktiskt. Och jag har inte varit där sedan 2009, Jussi. Minns du vad som hände på Skara Sommarland 2009? Nej. Vet du inte? Nej. Då var det sista natten med gänget, så 15 år sedan typ. Nej, 14 år sedan. Då dansade du och jag första gången, Jussi. Var det nej? Du dansade inte jag. Jo, du dansade med mig och du blev så kär i mig. Och sen dess har han följt efter mig. Och skaffat de här barnen och huset och allting. Så det var sista gången jag var där. Och nu ska vi åka dit. Så det blir en bra dag i alla fall. Och också lite tråkigt att vi inte kunde åka. Men också lite skönt, för vi har haft verkligen någonting varje helg. Sen... Ja, men alltså jättemånga helger, alltså så här, lite större grejer. Minaya hade kalas, helgen efter det så var vi på den här 30-årsfesten för Jenny som blev bröllop. Och sen var vi i Göteborg helgen efter, och sen
studentfirande också. Och sen är det midsommar. Och sen ska vi till Falkhemmet. Så att det går snabbt nu. Så det blir en hemmahelg. Det står Skara Sommarland. Välkommen. Parkering. Jag ska Sommarland. Nu är vi framme. Det är den här jag vill åka. Den här åkte jag när jag var liten. Åkte ni den i måndags? Nej. Nej. Vart är fisken, Jelle? Där. Eftersom det är en onsdag. Oj, nu blåser det väldigt. Eftersom det är en onsdag liksom innan sommarloven har börjat så är det typ tomt här. Det är jättelite folk. Det är verkligen... Vill ni sitta kvar när man åker karuseller? Dock så var den som jag verkligen ville åka var avstängd idag. Vi är på väg. Vart ska vi, Minaya? Vi ska åka vattenkarusellen. Vart? Vi ska åka vattenkarusellen på Skara Sommarland. Jajamän! Vi åker dit idag igen, för vi är ju, som sagt, tror jag att jag sa, att vi är lediga varje onsdag ihop hela familjen. Så vi passar på, det är jättebra väder, så vi tänkte vi åker dit igen nu innan skolavslutningen är här. Och förra gången som vi var där så har vi bara åkt karusellerna ju. Men nu ska vi bada. Blir kul? Ja, vad säger du nu? Snor i näsan. Standard. Lycka, vad säger du? Är du med på bilden nu eller? Jag vet inte, jag ser lite. Men idag ska i alla fall vi åka vattenkarusell. Förut har vi inte åkt där. Nej, så det ska bli spännande. Ja. Tror du vi vågar åka? Ja. Tänk om det är för kallt då. Nej. Men du älskar kallt vatten, jag med. Ja, det gör jag. Jag gillar inte eldvatten, det är för varmt så man bränns. Ja, det vill man inte. Så det ska bli kul, det ska vi göra idag. Men det är inte färdigt att prata. Nej, vad ska vi berätta mer då? Vi ska... Hur många dagar du har kvar till sommarlov kanske? Nej, jag vet inte hur många dagar. Vet du inte? Men vi har 4 dagar på förskolan och sen ska vi gå till semester. 4 dagar, bara torsdag, fredag och sen nästa vecka, måndag, tisdag. 4 dagar och sen ledigt länge. Mm, och då ska vi äta lördagsgodis på semester. Ja, kommer du ihåg vilken dag du sa var den allra bästa så för länge? Var? Du sa för länge sedan så sa du, eller länge sedan, några veckor sedan så sa du, den bästa dagen som finns är en sommarlördag. Sommarlördag. Sommar och lördag. Ja, det kan inte bli bättre. Och semester sommarlördag. Det finns inget bättre än det. Nej. Idag ska vi gå till Sommarland och vill ni se min fina väska? Den passar perfekt. Ja. Du har ju också rosa hatt. Ja. De matchar. Matchar inte nu, matchar inte. Men nu matchar mycket bättre. Nu är du så snygg. Vem har gjort dig sådär snygg då? Jag. Jag har gjort mig. Right here. Your mommy. Nej, jag! Vadå du? De fattar inte ingenting. Vill du färdigt att prata? Vad vill du säga mer då? Massa mer tills vi är framme. Åh, herregud, så mycket minne har jag inte på den här kameran. Jo, vi kan prata allt annat också. Vad vill du prata om då? Du visar inte dig själv. Jo, det kan jag göra, men jag höll den lite med... Vi ska... Ta av dina glasögon för mig att ta av min solhatt. Vi ska på studenten ju på fredag. För eran... Husis kusin. Nej, kusinbarn blir det.
eran B-kusin kan man säga, syssling, kusin. På sommaren kommer vi bada. Ja, vi ska bada så mycket. Och vi kommer ha... Vet du vad de säger, Aja? Det året du föddes, 2018, då var det typ den varmaste sommaren någonsin i Sverige. Så när du var pytteliten, du var bara 4 veckor, så var du ju och badade i sjön, för det var så varmt ändå. Och en sån varm sommar säger de att det ska bli. Var det den varmaste sommaren? Ja, när du föddes. Ska vi stänga av det eller? Nej, jag sa redan att det skulle vara varmt. Det kommer inte räcka. Jag vet vad du måste berätta. Var? Vad har du gjort med dina öron? Så fint ju. Wow. Look at that bling bling. I'm watching you. Vi är framme. Vad ska du mer berätta, menar jag? Okej. Let them know then. Säg då. Vad? Vad ska jag säga? Vad? Okej, här då. Vi ses på Skala Sommarlansen. Det låter bra. Skala Sommarlansen, hej då. Jag har sagt det många gånger nu, så hej då. Hej då. Ja. Hej. Nu är vi framme i Skala Sommarlansen. Eller hur, mamma? Mm. På parkeringen är vi nu och lastar ut grejerna. Och så ska jag sitta i vagnen här. Och jag ska sitta i mitt knä. Nej, du får gå. Varför ska Jalle sitta där annars? Jag ska spela lite bubblor. Ja, bubblor finns det här. Och så finns det massa karuseller. Jag vill bara se den valen. Om den har fortsättit. Den har inte fortsättit på länge. Vill du prata något? Nej. Inte så blyg behöver du inte vara. Vi har badat, eller hur, mamma? Jajamän. Men nu vill jag bada en sista gång. En god glass idag, eller hur, mamma? Mm-hmm. Vi är på väg hem nu, eller hur, mamma? Det är vi. Hallå, hallå. Idag är det 17 juni. Ja, det är Islands nationaldag. Nej! Islands national... Jo! Dag måste det stå. Men gud, vad konstigt att det stod fel i den här. Ser ni? Ja. Det är 17 juni idag i alla fall. Igår var vi på student för studentmottagning för Lorita, Lucys kusin. Jag filmade ingenting därifrån. Är du redo att bada, Jelle? Ska vi åka och bada? Nu är vi på simsjön. Det var ganska kallt i vattnet, men jag har tagit ett dopp i alla fall. Och lycka. Nu ska vi äta lite efter stranden. Vi sitter här ute för det blir så varmt där under pergolan. När solen är igång. Uppdatering om trädgården. Det kommer.
tiden är kommen. Ja, varför använda dörren när det finns fönster? Pappa! Jag då? Va? Jag då? Du får gå runt. Vi ska se om vi kan göra lite midsommar... pyssel. Men det kan gå så där. Ja, men tjejerna pysslar nu. De är lite lekabil just nu, Jelle. Nanu, du får gå och leka själv lite. Snälla. Nu ska vi lämna lite avslutning. Sommarlovspresent i fröknarna på förskolan. Det är ju Lyckas sista... Du har ju gått din sista dag nu. Eller hur? Sen blir det skolan. Jag har varit på förskolan och hämtat barnens saker. Bland annat den här vagnen. Jag älskar den här vagnen. 2,99 på Engovagn. Jag köpte den så att Jamil skulle kunna ha en vagn som står där. Eftersom han brukar sova en stund på förskolan. Och den är så jävla bra. Jag älskar den. Vi hade, innan jag hade syskonvagnen, så köpte jag liksom en ny sån här. Fast liksom nyare. Så den hade lite mer rejäla däck och så. Men jag vet inte varför jag älskar den här typen av vagn. Jag gillar typ när alltså hjulen inte snurrar. Men den här är så himla, ni ser ju. Den bara följer med. Den är så gungig. Oj, där dog mitt minne på kameran. Men jag tror att det här får vara det för den här vloggen. Inget speciellt, bara lite vardagshäng typ och Sommarland och så. Så jag får se om jag pallar eller hinner redigera ihop den här videon nu när jag somnar här sen. Fast jag har ju ganska mycket annat jag behöver göra. Men tack för att ni tittade i alla fall och vi hörs!